Hej och välkomna till denna film. Detta är första filmen. Området är astronomi, kosmologi och ämnet är fysik. Den här första filmen om astronomi ska handla om solsystemet. Ni är sedan tidigare bekant med solsystemet och känner till det ganska bra. Men repetition är aldrig fel, så vi kör en genomgång av solsystemet. I centrum av solsystemet är solen och det är en stjärna och den förser oss med energi. Därefter finns planeterna, 8 stycken, jag återkommer strax till dem. Planeterna går i omloppsbanor kring solen. Alla, jag har bara ritat i jordens omloppsbana här, men alla planeter har ju omloppsbanor. Ju längre ut de ligger planeterna, desto längre omloppstid har de. Det vill säga, desto längre är ett år för dem. Dessutom finns det dvärgplaneter i solsystemet. Det mest kända är Pluto som ligger utanför den yttersta vanliga planeten, utanför Neptunus. Sen har vi månar som rör sig i banor kring planeterna. Och vi på jorden har ju en måne, men det finns planeter som har många, många fler månar. Vi har dessutom kometer i solsystemet och vi har asteroider och asteroidbälte. Jag återkommer till det. Men vi börjar med en liten snabb genomgång av planeterna. Och då finns det, jag har ju ritat en bild här och den är inte skalenlig och rätt. Men bara för att visa ungefär hur det ser ut så är det så att solen är i särklass det största som vi har i vårt solsystem. Sen har vi de 4 inre planeterna som är små i förhållande till de 4 yttre planeterna. Och de ligger dessutom tätare än vad de 4 yttre gör. Så vi går in på de 4 inre och tittar på dem lite. Och det är ju de här. Närmast solen är Merkurius. Därefter kommer Venus. Och tredje är vi då. Tellus som jorden också kallas. Och fjärde är Mars. Och de här 4 är då stenplaneter som till stor del består av stenmaterial. Och så går vi ut igen, lite grann. Så ser vi här att vi kommer till ett prickigt område och det är ett asteroidbälte. Det flyger omkring massa skräp i omloppsbana kring solen. Skräp är kanske slarvigt uttryckt med småstenar och bumlingar och sådär. Och sen så går vi ut till de 4 yttre planeterna, de stora då. Och då är det först den största, det är Jupiter, den största planeten vi har. Och sen kommer Saturnus sina ringar som den är känd för. Sen kommer Uranus och längst ut är Neptunus. De här 4 planeterna är gasplaneter och består till stor del av väte och helium. Så då går vi tillbaks till bilden så här. Så då börjar vi ta en titt på solen och går in i den. Och då är det så att detta är solen. Och solen är en stjärna till att börja med, kan vi konstatera. Och en stjärna är någonting som på något vis alstrar energi. Hur detta funkar kommer jag till i nästa film. Den består till största delen av grundämnet väte som håller på att omvandlas till helium. Så det kommer att bli mer och mer helium och mindre väte i solen. Det är väldigt varmt i solen. Inuti solen så är de kring 15 miljoner grader Celsius. Och på ytan så är det ungefär 6000 grader Celsius. Vi låter det vara så länge med solen, men som sagt, på något vis så alstras det lite energi där, eller väldigt mycket, som är i princip all energi som vi har på jorden.
Så då går vi ut igen och så ska vi titta lite på jorden istället. Jorden är då som sagt den tredje planeten i solsystemet. Och vi har en omloppsbana kring solen som tar ungefär ett år. Det är det vi kallar ett år, men det är ju inte riktigt så, för vi har ju skottår, så det är ju 365 dagar och en kvarts dag, eller 365,25 dagar. Och det är ju så här att jorden, om vi går in här och tittar, så är det så att vi lutar jordaxeln. Vi har en axel som vi snurrar runt och den här axeln lutar, som ni säkert känner till sen innan. Och på den här bilden i det här läget så lutar jordaxeln mot solen. Så, och sen så håller sig den axeln stilla, kan man säga, i förhållande till solen. Så här uppe så lutar den på det där hållet, det var varken eller. Och när den lutar här borta så lutar den bort från solen. Och om vi går ner här nere så lutar den varken eller igen. Och så går vi tillbaka hit här. Och då är det ju så här, som ni säkert känner till, att det är ju den här lutningen som ger upphov till årstider. Jag ska börja med att rita en liten bild så ska jag försöka förklara varför vi har årstider. Här har jag då ritat en liten bild av förhållandet, eller hur det är, med solen och jorden. Om vi tittar på det högra strecket så ska det visa hur jorden är på norra halvklotet på sommaren. Och den vänstra bilden visar hur vi har det på vintern på norra halvklotet. För det är ju så här att på sommaren så lutar jordaxeln mot solen. Vilket gör att vi ställer oss mer vertikalt mot solen. Och på vintern så lutar vi bort ifrån solen, vilket gör att det blir flackare än mer som en backe än vad det är på sommaren. Och om vi då tänker så här att den här solen som jag ritat i mitten, med en liten förminskad sol, att den kan skicka ut tre stycken ljusstrålar samtidigt. Vi har både vinter och sommar samtidigt i den här bilden. Så den skickar ut tre ljusstrålar åt sommarhållet och tre ljusstrålar åt vinterhållet. Så är det så här, om vi tittar, att de tre ljusstrålarna, det är lika mycket värme som kommer från solen på både sommarsidan och vintersidan. Men på sommarsidan så ser vi att det blåa strecket är ju kortare än vad det blåa strecket är på vintersidan. Det vill säga att de tre sommarsträcken ska värma upp en mindre yta än vad de tre vinterstrålarna ska göra. Det vill säga på vintern så ska samma antal, samma mängd solljus värma upp större ytor. Vilket gör då att det blir mindre energi per yta. Så därför har vi årstider. Det är inte så att vi är närmare solen på sommaren än på vintern. Det är faktiskt precis tvärtom. Jordens bana kring solen är inte helt cirkulär utan den är lite elliptisk, lite äggformad. Så att vi är som närmast solen kring den 4 januari och som längst ifrån solen kring den 5 juli ungefär. Det var detta om årstider. Nu ska jag prata om varför vi har dag och natt. Och jag tror att ni känner till det här. Dag och natt har vi därför att jorden snurrar runt sin egen axel ett varv på ett dygn. Så därför har vi dag och natt när vi helt enkelt har snurrat så att vi vänder oss bort ifrån solen, så blir det ju mörkt för det faller inget solljus på oss. Så då går vi tillbaks upp till storbilden och så ska vi gå över till månen, tänkte jag. Och då dyker vi ner den här borta. Här borta har vi månen. Månen snurrar då i sin tur runt i jorden. Den snurrar ett varv på cirka
28 dygn. Det är därifrån ordet månad kommer. En annan sak med månen är att den ger upphov till ebb och flod, det vill säga tidvatten. Och det beror på dragningskraften som månen har på jorden. Så är det så att den suger till sig vattnet, kan vi säga. Om vi då ska ta det sista här, men om vi har de olika månfaserna när vi har fullmåne och halvmåne och så vidare. Som jag går in i den här bilden. Så, och så tittar vi här. Om vi nu ställer en liten enorm gubbe på jorden som tittar på månen. Här kommer en liten röd gubbe. När denna gubben tittar på månen åt, ska vi börja åt höger kanske, då kommer det inte att vara någon måne alls. För om vi går ur bilden lite grann och tittar var solen är här, så är ju solen åt höger, det vill säga att det är ju den bortre delen av månen som blir belyst, den, och den ser vi ju inte, alltså är det en mörk måne mot oss. De två uppe och nere, den och den här, de ger halvmånar. Därför att då ser vi ju halva månen som belyst. Och när månen är åt vänster, det vill säga vi tittar ditåt och månen är där, så är ju så att säga hela månen belyst. För det som är belyst är ju den där sidan, och då ser det ut som hela månen. Baksidan är ju dock i mörk, men det ser vi ju inte, så vi upplever det som en fullmåne. Avslutningsvis med månen så kan vi bara konstatera eller säga att den har någonting som heter bunden rotation. Och det innebär att den alltid vänder samma sida mot jorden. Så den snurrar ett varv kring sin egen axel också precis på 28 dygn. Så därför ser vi alltid samma sida av månen. Och detta kallas då bunden rotation. Det vänder alltid samma sida mot oss. Och det var väl detta som jag hade om solsystemet. Och nästa film kommer att handla om hur stjärnor föds, lever och dör. Tack för detta. Hej då!